Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och jag ska prata om Sweet and Short, eller Jackpot som det heter på svenska. Detta är en sydafrikansk komedi med Leon Schuster. Filmen handlar om Sweet, spelad av Schuster, som i början av filmen vinner ett pris för 20 års trogen tjänst som sportreporter på en nyhetsstation. And the winner is Sweet Kutsia. In addition, we've been asked to present Sweat with this gold watch for 20 years uninterrupted service to the corporation. And, believe it or not, this man is 40 years old today. Samma dag fyller han 40 och firar detta med en rejäl fyllefest, vilket leder till att han missar en sändning och blir degraderad. Of course. 15 seconds. I can speak fine, Eddie! Good morning. This is Passport. Han blir deppig och försöker få tillbaka sitt jobb, men hamnar istället på ett kasino där han vinner storvinsten på 1 miljon kronor. Och tänk, kära tittare, på att detta var 1991, så den miljonen var ju värd åtminstone 1,2 miljoner. Your luck hasn't improved, has it? Couldn't get much worse. Yes! Yes! Sweet är på väg att fira detta när han får en diskokula i huvudet och domnar av och vaknar upp utan minne. Nu kommer han inte ens ihåg vem han är längre. Who am I? Det första jag kan kommentera på är att detta är en mycket bättre gjord film än hans föregångare Quagga Strikes Back, som jag tidigare pratat om. Detta känns faktiskt som en riktig film. Den är bättre strukturerad, bättre klippt och bättre skriven. Speciellt övergångarna mellan scenerna börjar och slutar på ett naturligt sätt, vilket är en klar förbättring gentemot den förra filmen. We must run away. We must go to my Uncle Doc, to Boptangwin. We're going to be safe there. Shorty, because Maya confused. Ginny, we must change the clothes. Please, sir. Please, help the cripple, please! Hey, brother! Let's party! Hey! Woo! Hey, Rastaman! What you want? Wasala! Shorty, what's happening here? I don't like this. Huh? Don't worry, Ginny. We're going to my Uncle Doc. No police, no problem. Okay. Hold on, my bra. Den är också lättare att förstå då majoriteten av dialogen är på engelska. Endast ett fåtal scener är på afrikaans. Dames en heren, hierdie was 'n spanpoging. En die span wat ek baie graag vanaand wil bedank is elke rugbyspan in hierdie land. Schuster är charmig, småkul och har mer att göra som huvudkaraktär. Något som dock återkommer även här är de många förklädnaderna. Däribland blackface som man använder sig av genom hela filmen. Blackface är något man kan diskutera till världens ände. Men jag tycker att så länge det är motiverat i filmen så har jag inga problem med det. Ginny! We spent all our money. How are we going to pay a taxi? Don't worry, Shorty. A boer maak 'n plan. Över till det negativa. Trots att filmen är en klar förbättring, framförallt på det tekniska och strukturella planet, så är det här fortfarande en spretig och delvis ofokuserad komedi. Det finns roliga scener, men oftast är det roligaste i bakgrunden eller i förbipasserande. I'd just like to take this opportunity to thank the public for their warm congratulations on my brilliant idea. Who have we got? We've got Floppy's Jabber and now...
Take them away, girls. Det finns avsevärt fler planerade skämt i den här filmen, med en tydlig start, mitt och slut. Man blir inte förvirrad av att skämtet är tänkt att vara, men ofta är inte skämtet i sig särskilt kul. Now I'm going to tell you something. You see what I do here? Now, as few as I have the right to smash up your taxi, just so few have you the right to steal my lamuna. This is not our Hey, this one's telling us a story, Shorty. Yeah, I'm telling Yes, the story. You yes. see, one day there was a boer. Yes. And the boy was taking his lamuna. And the boer said, "Get terug mijn lamuna." No! And the boy said, "Yeah." No! The boer said, "Get terug." Det kan vara en kulturell sak som jag som svensk inte förstår mig på. Däremot så kan de här planerade skämten ha flera roliga delar i sig, och det väger upp scenerna en aning. Move away. Hey, I'm a medic, okay? I'll take care of it. Let's go, man. Oh, I thank you. Okay. I'll set up for you just a minute. Got the right stuff here, my man. There you go. Oh, okay. Start over. Right. Watch me burn. Som helhet är filmen inte dålig, långt ifrån. Men den är heller aldrig särskilt rolig. Jag skrattade till ett flertal gånger och skämten landar aldrig så fel att det blir pinsamt. Men de roliga bitarna kan tyvärr inte helt väga upp en film som i övrigt fortfarande är spretig och ofokuserad. Betyget blir en 2.